Kära jord, förlåt för att jag inte kunde hjälpa alla er 300 barn som dog av svält bara den här timmen. Förlåt för att jag inte kunde hjälpa er isbjörnar vars hem blev förstörda. Förlåt för att jag inte kunde hjälpa er fiskar som tvingas leva i det försurade hav som vi kallar för våra. Snart passerar vi gränser där vi inte längre kan rädda er. Kära jord, förlåt för att jag inte har hjälpt dig. Än. Vi har en idé. Med hjälp av den här näringsrika algen vill vi tillverka livsmedel i form av exempelvis algchips, näringsrik vätska eller bröd fullproppad med proteiner och vitaminer. Möjligheterna är oändliga. Och inte nog med att algerna är väldigt näringsrika, de är också extremt effektiva på att fotosyntesera. Det vill säga omvandla den onda koldioxiden till nyttigt syre. Vi vill skapa en bättre plats att leva på. Kära jord, håll ut.